Det är jag som är Jenny, men ni känner mig som Miss Kins. Varför är det så svårt att presentera sig själv? Jag har ju mitt Instagram-konto där jag försöker dela så mycket musik som möjligt. Det är så viktigt att förstå att alla de här banden som kämpar så mycket, jag tycker att de förtjänar mer uppmärksamhet än vad de får. Och eftersom inte jag själv är musiker så behöver jag inte kämpa på den sidan själv. Det var ingenting jag tänkte på när jag startade min Instagram. Alltså min Instagram var helt vanlig. Livet typ egentligen. Och livet är för mig musik, så det var enkelt att bara lägga upp en skiva då och då. Och helt plötsligt så spred sig mitt konto, jag har ingen aning hur faktiskt. Det var ingenting jag strävade efter. Sen fick jag bara flera tusentals följare snabbt. Och hann inte riktigt med själv tror jag på det, för det var ju lite märkligt. För eftersom jag inte tänkte att det var någonting jag ville pyssla med. Men samtidigt extremt roligt såklart att folk kunde skriva jag har hittat det här bandet tack vare att du tipsade om det och nu har jag köpt deras tröjor här eller jag har köpt deras konsertbiljetter. Jag har alltid älskat musik. Det är mitt liv och har varit sen jag var pytteliten och dansade till bolero på lekis tror jag. Att prata om musik och inspirera andra att lyssna på musik är något som jag alltid har gjort. Jag kommer ihåg när jag skulle lära hela skolan Macarena. För jag var den första som hade hört låten och lärt mig dansen. Och så blev det liksom att jag fick stå på någon stol där i någon aula och lära hela skolan att dansa Macarena. Men från det tror jag att jag alltid lånat ut skivor, tipsat om musik, velat prata om det. Men sen får jag väl säga att jag lyssnade på en massa pojkband och grejer. Sen så började jag högstadiet och jag fick en lärare där som presenterade mig för bra musik. Och samtidigt så gick det ett program som heter Voxpop på slutet av 90-talet. Att se det här stjärnfallet igår. Men vad gör väl en liten meteorskur mot Voxpop? Det är väl inte så mycket va? Nej. Och jag minns än idag hur jag första gången såg Marilyn Manson. 98 när han släppte Mechanical Animals. Och jag hade aldrig hört den typen av musik för att jag aldrig haft några i min närhet som lyssnar på metal eller hårdrock eller någonting sånt. Utan visst, mina föräldrar lyssnade lite på Black Sabbath och Deep Purple och såklart Pink Floyd. Men ingenting tyngre än så. Det är väl egentligen så min musikhistoria har gått tror jag. Att jag har liksom vandrat från att vara den här poptjejen till att en dag höra Marilyn Manson och jag sa till mina klasskompisar att bara så ni vet nu så kommer jag byta stil, jag kommer klä mig annorlunda, jag har hittat min väg i livet och jag kommer inte ihåg hur gammal jag var, 12-13 någonting sånt där liksom. Och jag kände att även om det var en jobbig sak att säga till mina kompisar, för vi var ganska tajt gäng. Vi var kanske lite mer av de här populära tjejerna i skolan. Väldigt liten skola med väldigt få elever. Men jag sa det att bara så ni vet nu så kommer jag gå min egna väg. Så om ni vill stötta det så kan ni göra det eller så kan ni dra. Det var typ det jag sa. Och sen dess har det varit jag helt enkelt. Att jag har gått min egna väg, kört min egna stil, lyssnat på den musik jag vill. Och jag ångrar inte det en sekund. Det är det som blev min ingång till liksom tyngre musik. Om jag ska prata lite kanske om varför jag tycker om musik så mycket, varför det är mitt liv, så skulle jag säga att det är för att musik får en att känna väldigt starkt. Och kanske enda gången jag känner någonting ordentligt är då. Känslan lite som jag får, det är väl att det enda jag kan beskriva är väl att det känns i hela kroppen. Typ att när jag hör en låt eller ett band som jag älskar så är det någonting som fyller hela min kropp liksom. Och det kanske är för att jag är en extremt logisk människa som baserar allt på logik. Och konst och musik är inte så logiskt på det sättet. Inte sättet hur du liksom upplever den, för det är en känsla. Jag tror att det är det jag älskar med musik.
också det jag vill förmedla till andra. Den känslan som jag känner vill jag att andra ska få uppleva. Och jag vill att alla ska få förståelse för hur någonting kan vara så viktigt för mig. Det är liksom en anledning till mig att prata om musik. Och, alltså varje dag får jag ju uppskattade meddelanden från folk som faktiskt tackar för att de får upptäcka ett band. Och då är jag så här, men jag har ju inte gjort någonting. Jag har bara pratat om det här bandet. Men jag är glad att du får den här lyckan nu av att liksom njuta av den här musiken. Och framförallt är jag ju glad för alla band som faktiskt får lite mer uppmärksamhet. För det känns som att det är det lilla jag kan ge tillbaks. Jag får så mycket av all musik. Det minsta jag kan göra är att ge tillbaks det här. Liksom. Jag tror att det är drivkraften bakom att ens orka ha ett sånt konto som ändå har ganska många följare. Men att kalla mig influencer, det är verkligen ingenting jag kan ens i närheten relatera till faktiskt. Utan det är bara så enkelt att jag bara vill prata om det jag tycker om och sen om andra gillar det så är det positivt. Det är lite speciellt kanske att vara tjej inom metalvärlden för att hur man ska vara online som tjej. Jag tror att det på något sätt är lite krav, upplever jag i alla fall. Att du måste vara på ett speciellt sätt. Och, det är faktiskt några av meddelandena jag brukar få. Brukar folk belysa att jag inte är riktigt den standardpersonen som de brukar se online. Det känns mer äkta och genuint. Att jag inte behöver ha den här masken hela tiden kanske eller någonting så. Som kanske många andra i communityt har. Men jag vet inte. Jag tycker också att det finns alla möjliga där ute. Så att, jag är glad att få träffa alla. Ja, men här i Göteborgsområdet så har jag ju lärt känna tjejer framförallt. Eller tjejer genom liksom Instagram som också håller på och delar sin passion för musik. Som Sandra och Carolina till exempel då. Och de ser jag ju som nära vänner nu. Vilket jag är superglad och tacksam att de finns där. Och vi liksom delar den här passionen. Så Carolina till exempel, hon snör verkligen in på band och lyssnar på allting. Och är jättenoga med texter och konceptet bakom. Och väldigt så nördar ner sig i band. Vilket jag tycker är jättekult. Jag är så tvärt emot det på många sätt. Jag lyssnar väldigt mycket på det men jag nördar inte ner med all fakta. Liksom. Jag skulle inte kunna prata en massa fakta om band. Liksom. Det kan Carolina göra, vilket jag tycker är jätteintressant att hon kan. Sandra är också någonstans där lite mer nörderi än vad jag är. Och båda lärde jag känna tror jag i Jönköping på festivalen som är där. Och jag vet att jag åkte dit själv en gång och så skrev Sandra till mig, men du är du här så du kan hänga med mig liksom. Så sen dess har vi varit vänner. Och så träffade jag Carolina några timmar senare på samma ställe, så sen dess har vi också varit vänner. Så det är väldigt fint liksom. Så vi umgås ju ganska ofta ändå, tycker jag. Och det är skönt också att ha sina konsertvänner nära, som man kan ta med sig. Liksom. Vi delar ju ofta band som vi gillar ofta samma band. Även om vi såklart rör oss åt lite olika genrer ibland, mer eller mindre liksom. Och det är extremt kul. Så det finns ju en del tjejer, absolut. Och det finns absolut fler på Instagram och framförallt utspritt i Sverige. Jag tror ändå ganska bra koll på varandra, tror jag. Det hade varit kul att kanske träffa fler av alla där ute. Men ja, det blir ju ändå då och då. På konserter ofta så. Det är enkelt att stöta på varandra där eller på någon festival någonstans. Det är en underbar känsla att gå på livekonserter. När man bara super in hela miljön. Alla människor som är där för samma sak som jag. Som också älskar bandet, älskar musiken. Det är alltid en gemenskap som är svår att beskriva i andra situationer tror jag. Och det är lite som med hela metal-communityt, att man har ett sätt att liksom känna samhörighet. Kanske en familj som kanske vissa saknar. Men
kanske framförallt ett go-to-ställe som man alltid har. Du känner dig välkommen fast du är som du är. Liksom. Och det är väl det som jag tycker är så bra, att oavsett var jag går så känner jag mig välkommen på Metakonsert. Men annars är väl just konserter mitt sätt att få utlopp även för känslor. Jag älskar att stå längst fram. Också för att jag är kort, för jag ser ingenting längre bak. Och för att här i Sverige så blir jag alltid nedslängd från stolarna av alla vakter som säger att jag är fara för mig själv om jag står på dem, tydligen. Men annars så är jag längst fram för att där kan jag verkligen få uppleva, ofta om det är bra ljud i alla fall, liksom den känslan som bandet vill förmedla. Och jag älskar att vara där framme. Och när en konsert är slut så känner jag nästan alltid, jag är upprymd men samtidigt lite ledsen för att det är förbi. Särskilt om det är ett band som jag älskar över allt annat. Men ja, det är ju ett par år nu ändå som man har vuxit lite. Algoritmerna är ju lite jobbiga med på just Instagram för att alltså ska du vara pro där så måste du följa algoritmerna för att förstå hur du ska nå ut. Liksom. Jag är absolut inget sånt. Men det kan också ge en lite stress, typ så här, okej, vad ska jag göra för att liksom nå ut fler så att det här bandet kan liksom få upptäckas av fler människor. Så att man måste ha lite koll, men jag kommer aldrig ha 100% koll på det där. För det alltså då hade jag fått jobba med sånt här. Och den tiden finns inte. Eller orken för den delen, skulle jag säga. Kanske inte man kan tro, men det är faktiskt väldigt så här, jag måste posta en bild. Jag måste posta en bild med den här tröjan. Jag känner mig som skit idag. Men jag måste ändå göra det för att det är liksom, jag har lovat någon kanske, du vet det här bandet liksom, de ska släppa någonting nu. Det passar bra om jag gör det nu för deras skull liksom. Och då kan det vara så här att jag känner mig verkligen inte för det. Jag vill bara ligga på soffan, du vet. Då måste jag ändå fixa en bild och hålla på och sånt där. Det kan låta så här skitlöjligt, men det är en liten stress liksom att hela tiden känna att jag måste göra lite content typ liksom. Jag får extremt mycket tips från följare som skickar, du borde lyssna på den här skivan, det här är mina kompisar, kan du posta det här och det här? Och jag har alltid haft som regel att jag skulle aldrig posta någonting som jag inte själv tycker om. Så jag lyssnar på extremt mycket musik som jag inte gillar av tips. Men bara för det så skulle jag inte liksom dela det. Det blir för mycket promotion. Och det är inte den typen av promotion jag är intresserad av. Jag skulle aldrig ta betalt, eller få betalt för att liksom prata om ett band. Det finns det andra som gör, det är inte jag. Jag får väldigt mycket fina meddelanden av folk. De flesta är verkligen genuina på något sätt. Att de faktiskt kan berätta saker som de i alla fall själva säger att de inte har berättat för så många kanske. Eller velat prata om och så. Jag vet inte varför folk generellt tycker att det är enkelt att prata med mig. Men på något sätt lockar jag fram det där. Och då om något så känner jag mig såklart att jag måste svara och faktiskt lägga tid på, alltså visa att jag bryr mig om den här personen. Men det är ju såklart jobbigt när jag har en väldigt full inbox. Återigen kan jag få dåligt samvete då för att jag inte hinner svara på allt. Men jag vill ju det. Men det blir ju lite ohållbart ibland och framförallt stressigt också. För att jag har ju mitt vanliga privata liv och min arbete, alltså mitt jobb som jag gör 100% annars. Så att lite dåligt samvete kan jag få för det. Men jag försöker ju ändå liksom se de här människorna bakom de här kontona liksom, som hör av sig. Det är väldigt fint att de faktiskt tar sig tid att skriva någonting. Så att det får man ju inte ta för givet, tänker jag. Alla meddelanden man får är ju inte kanske de finaste meddelandena och sådana som man vill ha. Men jag är överraskad att jag inte har fått så mycket
hat, om man säger, som jag tror att många verkar få. I alla fall vad man läser, så här, vad andra liksom kan få. Man läser kommentarsfält och du vet, folk kan vara jävligt elaka och det är jobbigt att se. Jag blir på riktigt liksom ledsen varje dag på grund av vad andra är mot folk. Men jag har turen att inte jag brukar få det där. Alltså det är väldigt sällan. Och liksom utspritt på alla år som jag har hållit på så är det liksom, det är inte speciellt många. Det är ingenting som får mig att liksom känna att man ger upp eller så. Så att jag tror att så länge man får den här responsen från andra, att de faktiskt berättar att de köpt en skiva eller någonting, åkt till en konsert, upptäckt något nytt, då kommer jag orka fortsätta dela musik och prata om musik.